Tack för igår, hörni. Vilken dag. Jag hade jättekul. Lärde mig massa saker. Och en väldigt trevlig middag också. I morse till frukost så ägnade jag mig och tittade lite på deltagarlistan. Jag är väldigt imponerad över den här spridningen. Man kan ju bli lite lokalpatriotisk och tänka att det kommer komma mest folk från Göteborg och Västra Götaland. Men det är ju en riktigt bra deltagarlista. Jag hoppas verkligen att ni tittar på den och att ni också söker upp folk ni är sugna på att prata med som ni undrar vad de gör. För det är ju det här är till för också. Träffas och knyta kontakter och lära oss av varandra. Det finns några nya i salen idag som inte var här igår. Så kort så är det jag som är Britta som är er moderator. Vi har utrymningsvägar i bak, här. Om något händer så går vi ut lugnt och sansat och möts på Olof Palmes plats. Toaletter finns en trappa ner, en trappa upp. Lunch är en trappa upp. Och fika, som jag också har hört att några besviket har efterlyst redan nu. Det väntar vi med. Först ska vi lära oss nya saker. Men när fikat ska jag säga också, det kan vi både få här nere men också där uppe. Så att om ni har en enorm abstinens när fikapausen kommer så dela upp er ordentligt så ska det gå ganska fort att få sin kopp kaffe. Inlogg till nätet är ju så här viktigt. Nätverket heter Folkets hus. Användarnamnet är konferens, små bokstäver, och lösenordet V14. Väldigt kort lösenord, men ja, så är det. V14. Och så är det här med hashtag. Igår trendade vi på Twitter och det får vi försöka fortsätta göra även idag. Så hashtag Digikult, både på Twitter och Instagram. Vi pratade också om det igår vid middagen, att det där med att kunna i nästa års projektansökan skriva in hur mycket tweets, hur mycket Instagrambilder och så vidare en sån här konferens genererar. Det är också någonting som vi ska börja använda oss mer av. Något att tänka på. Jag delar ju också ut en gåva till alla våra talare. Där Digikult har skänkt 300 kronor per person till UNHCR. För att möjliggöra ett års skolgång, skolbänk och material för ett barn. Så ni vet det. Muggarna, just det. Nu finns det mer porslinsmuggar att ta med sig hem. De står där ute på ett bord. Så drick inte kaffe i dem nu. Utan packa ner dem i väskan och ta med dem hem. Jag tror att det var det som jag hade att säga just nu. Så jag tycker att vi kör igång. Och först ut är ju Pelle Snickars. Välkommen Pelle. Professor i media och kommunikationsvetenskap. Med inriktning mot digital humaniora vid Umeå universitet. Bland annat. Vad många ni var, nu när jag stod och riggade datorn här så var det nästan ingen alls, men nu var det jättemånga, vad roligt. Först och främst, stort tack för att jag får komma hit och prata. Och för det andra, ursäktar jag mig, för jag kunde inte vara med igår, det borde man vara när man pratar så här. Vi hade ett mitt seminarium med en doktorand uppe i Norrland som jag var tvungen att vara med på. Det var faktiskt giltigt förfall. Och av det följer att jag är inte helt uppdaterad, jag följde konferensen sådär som man kan göra i smyg på Twitter när jag satt på seminariet och gjorde annat igår. Så att jag är lite uppkopplad så jag har lite koll men inte helt och fullt. Så det är möjligt att det är någonting här nu som kommer att upprepas från det som sades igår. Men repetition är ju all lärdomsmoder så att det är bra. Digitala modeller har jag kallat det här. Och jag leker lite grann med det här begreppet idag. Det är dels en presentation av ett nytt forskningsprojekt som jag driver som ett samarbete mellan Humlab och Umeå universitet och Tekniska museet. Men jag försöker också säga någonting om det här begreppet. Och så ska jag försöka relatera det till frågor kring kulturarv och forskning från ett slags digitalt humaniora perspektiv. Som lite grann, jag förstod rätt, var syftet med den här inledande
sessionen nu på morgonen. Min kollega Silla Lindén kom efter mig som ska också prata om de sakerna. Så jag tror att det kanske kan häkta i lite här. Digital. Vi kör börja med lite definitioner. Latin digitalis som hör till fingrarna och tårna. Om storhet, uttryckt med diskret representation. Det vill säga en sådan där data representerar med siffror i talsystem. Motsatsen är analog representation där data representeras kontinuerliga fysiska storheter. Det här är bekanta med. Modell däremot, det här är egentligen det viktiga i min lilla ingång. Efter tyskans modell, eller italienskans modello, latinen modulus, måttstock, skala, etc. I vetenskaplig bemärkelse vanligen detsamma som en representation av ett fenomen. Och det här kommer jag att ta fasta lite grann på när jag nu pratar om digitala modeller. En representation av ett fenomen. En representation av ett fenomen. En modell kan alltså, man kan liksom leka med det här och jag kommer att använda mig av modellbegreppet för att visa på olika typer av digitala representationer av diverse fenomen. En hel del av min egen forskning som behandlar digitalt kulturarv eller rent av handlar om digitalt kultur, betraktar och har betraktat det just som ett slags representationer av diverse äldre fenomen. Om så i form av text, objekt, bilder, ljud eller rörliga bilder. Jag har jobbat väldigt brett över de olika mediemodaliteterna. Min bakgrund är som filmvetare, men jag har mer rört mig in mot medielandskapet i vid bemärkelse, framförallt med bäring på digitala frågor. Och när jag satt och funderade på vad jag skulle säga så började jag titta i min dator och insåg att jag har jobbat med de här frågorna ganska lång tid. Vi gjorde en sajt för nu mer än 15-17 år sedan på Statens ljud- och bildarkiv, salig åminnelse. Jag gjorde det tillsammans med Åke Nyke. Journal Digital hette det här. Lanserades 2000. Som var ett försök att representera ett antal icke-fiktiva filmer på webben i ett slags utsnitt. Det här var ett tidigt försök skulle jag säga inom kulturarvssektorn generellt. Även med internationella mått mätt faktiskt. Det var en ganska fin sajt. Men som många andra sådana här projekt så är det förstås dött och borta och förgånget. Och det är också någonting som man kan fundera på när vi pratar om digitala kulturarvsprojekt. Livslängden på dem och behovet av att försöka hålla dem igång. Det här bakgrunden här som jag kommer inifrån är helt enkelt då film och rörlig bild, vilket är möjligen inom digitala kulturarvsområdet är lite ovanligt. Och jag jobbade mest under ett antal år med filmfrågor. Bland annat så gjorde vi en bok som heter Medier och politik, som var lite grann en spin av det här tidiga projektet med min kollega Mats Jönsson, som jag tror att är här någonstans. Mats, ser du här? Tyckte jag såg det förut. Ja, du är här någonstans. Och det här var ju då mer än 10 år sedan. Och den här boken hade ju då en historisk inriktning. Men den var också liksom präglad av det här andra digitala projektet. Så det fanns redan här en slags legering mellan forskning och en digital kulturarvspraktik. Jag har fortsatt att jobba med det här. Det är ett annat projekt som är driven nu. Det heter filmarkivet.se, en filmhistorisk plattform som är ett samarbete ska det vara med Svenska Filminstitutet. Det går lite så där om man ska vara helt ärlig. Vi har byggt upp en separat sajt som heter Filmarkivforskning. Vi hoppas vi kan integrera det här. Det här är finansierat av Riksbankens jubileumsfond. Tillsammans med en annan kollega som jag tror är här, Kristoffer Natsén. Kristoffer, är det här? Där är det någon som vinkar, titta. Jag ska återkomma lite grann till de här projekten. Ett annat som jag har, apropå de här representationerna av fenomen, handlar om press. Och det hörde vi Torsten pratade om igår, om Kungliga biblioteket. Det är lite i ett löst samarbete kan man säga med Kungliga biblioteket. Om pressens gränssnitt 1800, så det är en annan mediemodalitet här, i det här fallet tidningar. Ytterligare ett handlar om musik. Det heter Streaming Heritage. Nu är det svårt att läsa tror jag på själv här. Following Files in Digital Music Distribution. Och var egentligen ett projekt som jag ägnade mig åt att hitta på innan jag slutade på Kungliga biblioteket. I korthet hur nya aktörer på den strömmande mediemarknaden utmanar kulturarvsinstitutioner i radikalt förenklad access. I det här fallet Spotify i relation till Kungliga bibliotekets tillgång till musik. Och ett nytt projekt ska jag också prata då en hel del om idag. Apropå det här med representationer och fenomen som heter då digitala modeller. Detta är i samarbete med Tekniska museet och med en annan kollega i publiken, Anna-Karin Stålning, som bara sitter ut. Där är du. Bra, så har jag liksom förankrat mig själv här nu i de olika aktörerna. Det är långt ifrån jag själv som jobbar med det här.
Ja. Det finns alltså en mängd slags digitala modeller, om man så vill, och det är min poäng här, i form av olika slags representationer av kulturarvsfenomen. Digitalt kulturarv, vad är det? Det kan man fråga sig på en sån här konferens, och jag inbillar mig att ni ägnade en del åt den här frågan igår. Ja, det är att förenkla access till gemensamt kulturarvet, att bevara känsliga dokument, att etablera ett forum som den här konferensen för alla som är intresserade av digitalt kulturarv och lägga fokus på praktik och resultat. Och det här är jag intresserad av, alla de här frågorna. Man kan också fundera på digitalt kulturarv som en slags inbegriper undersökningar av det digitala som sådant. Och det här är en del av min egen forskning, handlar om det här. Vilka implikationer som det digitala har egentligen för vår förståelse av kulturarvet som ett slags begrepp. Digitala modeller kan i den här bemärkelsen förstås som en undersökning av det digitala. Dels i form av fokus på digitalisering som verktyg. Men också som ett slags epistemologiskt, alltså kunskapsteoretiskt fokus på digitaliseringens natur. Och det här tror jag kan vara två stycken bilder att ha i huvudet. Både som ett verktyg men också den här mera liksom teoretiska sidan. The nature of digitality som man säger på engelska. Jag tror att en del av mina egna projekt handlar om att försöka förstå det digitala med utgångspunkt i olika typer av kulturarvsmaterial. Och där man då kan leka med det här begreppet digitala modeller. I den här föreläsningen kommer jag alltså göra en undersökning, tänker jag mig, av det digitala med utgångspunkt i det här nya projektet som just heter Digitala modeller. Det är lite sån twist här. Men jag vill också i en längre avslutning lyfta fram några kulturarvsparadoxer eller motsatspar eller kanske tankefigurer som visserligen också undersöker det digitala, men på ett mer övergripande plan handlar om relationen mellan forskning och kulturarv med utgångspunkt i just digital humaniora. Samt vad man från ett sånt här så kallat DH-perspektiv, det vore önskvärt att uppmärksamma inom en sån här krets och möjligen lägga mer fokus på. Alltså lite inspel från en forskare som arbetar med de här frågorna till er som arbetar på den här typen av institutioner. Det kan vara någonting att fundera kring, det är avslutningen. Okej. För en tid sedan var det en konferens, det har ni säkert nämnts igår, om digital humaniora i Norden. Det var den första konferensen som gick av stapeln i Oslo. 200 deltagare, synnerligen lyckat skulle jag säga. Några var säkert här i publiken, eller där rättare sagt, och lyssnade på de här bidragen. Jag var själv med och gjorde en presentation, eller skulle varit med, men ibland blir man lagd först i program på morgonen, ibland blir man lagd allra sist. Så själv hade jag åkt hem, så min kollega Johan Jarlbrink fick presentera vår poster, att hantera fellegrafen, textanalys av smutsiga tidningar. Jag ska återkomma till det här. Fellegrafen handlar om problemet med OCR-inläsning och de bök som det uppstår när man ska behandla tidningstext. Johanna Berg skrev en bra bloggpost om det här. Det är några sätt det säkert på Digisams sida Digital Humaniora i Norden. Och där hon lyfter fram att den här konferensen, apropå relationer här mellan forskning och kulturarvsinstitutioner, det här är då goda nyheter för minnesinstitutioner eftersom det öppnar upp för nya samarbeten och helt nya sätt att bedriva forskning på deras samlingar, apropå det här fältet och digital humaniora som är mycket spretigt och innefattar alla möjliga olika typer av forskningsingångar. Men det finns en genuin koppling mellan just kulturarvssektorn och vetenskapssamhället. Och det här tror jag är någonting som man verkligen kan ta fasta på. Hon citerade också i den här bloggposten en viss Simon Chaplin. Jag lyssnade inte själv på den här inslaget. Han skrev att institutionerna, alltså inom kulturarvssektorn, är information rich but analysis poor, and we need to change that. Och det vet jag inte riktigt om jag kan hålla med om. Jag tycker det kanske var lite en elak karaktäristika av några av er som också sitter i den här publiken. Jag håller inte riktigt med om det här helt enkelt. Men man kan absolut säga att sektorn ju förstås är information rich. Möjligen inte att den är analysis poor. Men däremot att man skulle kunna behöva öka fokus på den här analysbiten när vi pratar om digitalt kultur. Och det är det som jag kommer ta fasta lite grann på den här föreläsningen. För jag vill hävda att en av de mer centrala
punkterna inom sektorn i relation till forskare, humanistisk eller humsamforskning som är intresserad av det här materialet, det är just att röra sig från access till analys, eller börja kombinera access och analys av digitalt kulturarv på olika sätt. Och här tror jag det finns ett antal synergier, projekt och så vidare, men också det finns liksom en forskningsstrategisk och minnespolitisk agenda här som man kan spela fram mot regering, departement och diverse finansiärer. Det finns helt enkelt pengar, och pengar behöver vi alla. Det här är, skulle jag säga, är liksom, bör vara nästa steg i den digitala, i det digitala kulturarvsarbetet, från access till analys. Det är utmärkt att Kungliga biblioteket har digitaliserat alla statliga offentliga utredningar som man blev klar med häromdagen, och ministern var till och med där på besök. Det är toppen. Och det här är för övrigt de 57 stycken medierelaterade SOU:er som görs från 1960 till 1980, som vi har nyligen gjort en bok om, som jag gör lite reklam för här. Massmedieproblem, mediestudiesformering, kan man ladda ner från mediehistoriskt arkiv. Hur som, det är utmärkt att det här görs. Men man bör också fundera på, vilket KB också har gjort, hur man ska kunna hantera det här som en större textmassa. KB organiserade höstas ett SOU-hack där man började labba med det här materialet i form av ett stort textuellt data. Så jag tycker det var ett otroligt fint initiativ, och också en idé om hur också institutionernas infrastruktur också bör börja inbegripa sätt att bearbeta materialen på lite olika sätt. Det är helt enkelt hög tid att ABM-institutionen inte bara ägnar sig åt att digitalisera sina samlingar. De bör också göra det möjligt på ett eller annat sätt, givetvis en resursfråga, för forskare att besöka, att använda, beforska och kanske till och med spela digitalt kulturarv, som jag ska återkomma till, genom olika slags applikationer, verktyg och programvaror. Det är åtminstone en uppmaning från min sida att börja tänka lite grann i de här banorna. Möjligheter till digital analys bör framgent helt enkelt ses som en integrerad del av ABN-sektorns infrastrukturella uppdrag. Det ligger i digitaliseringens natur att den här analysen av materialet också finns där ganska nära, och det finns olika typer av sätt att gå tillväga. Och det här då som man rör sig in över mot det mer vetenskapliga fältet. Ja, hur ska man då göra? Ja, det finns här olika sätt förstås, och man brukar ibland sammanfatta det här med vad man kallar för digitala metoder. I korthet handlar digitala metoder om en slags metodologisk förändring av exempelvis historiska studier, med då traditionellt fokus på närläsning av ett fåtal dokument, böcker, texter, mot olika former av kvantitativ så kallad distansläsning, distant reading av tusentals texter som man då gör med hjälp av maskiner. Eller mediestudier för den delen, som jag själv då arbetar inom, som då skulle, där de digitala metoderna rör sig bort ifrån den primära metodmässiga tillvägagångssättet med, säg, enkäter eller intervjumetodik, med fokus när det gäller medier på självuppskattat mediumgänge. Voilà, när vi nu är i Göteborg, IMG och SOM-institutet excellerar den här typen av undersökningar. Man skickar ut en enkät till folk hur mycket de lyssnar på Spotify. Och så kryssar man i det med blyertspenna. Så, jag lyssnar mycket, jag lyssnar lite. Och så gör man då en analys av det. Det här är ju ganska annorlunda sätt, skulle jag vilja hävda, för att vara snäll, mot att bedriva medieforskning utifrån ett digitalt perspektiv, där ju Spotify förstås vet ner på millisekunden exakt hur alla vi lyssnar. Men här handlar det om att försöka istället förankra den här typen av forskning i det digitala och det faktiska mediebruket. Det är en ganska stor metodologisk skillnad, och det är lite bråk om detta för närvarande inom akademin. Och här är just fältet digital humaniora liksom en slags spjutspets in också i andra vetenskapsområden för att försöka förändra den här synen. Det är inte lätt, det är snarare väldigt svårt, men man bör ändå försöka med det. Google arbetar ju liksom inte med enkäter, det vet vi. De jobbar på ett helt annat sätt, och det bör man också kunna göra med det här digitala materialet. Digital method, som det ibland kallas då på engelska. Richard Rogers är en professor i Amsterdam som har jobbat en del med det här, och menar att den här typen av medieforskning har det gemensamt att den är fotad i det digitala, alltså online groundedness. Och vad de här sinsemellan olika typer av digitala metoder är gemensamt, att det handlar om en forskning som säger följer mediet. Research that follows the medium. Eller forskning som också är en slags integrerad aspekt nästan av mediet som sådan, eller mediet slash det digitala. Det är det jag är ute efter här.
Jag ska återkomma lite grann till det här. Det här projektet, digitala modeller, alltså det konkreta projektet, om vi rör oss från det mer metaforiska ner på det konkreta, handlar just om att undersöka digitaliseringens specificitet genom en ganska specifik metod. Tre formella modeller, former/modeller av digitaliserat kulturarv. Det är ett samarbete, som jag sa, mellan Tekniska museet och Humla. Och projektet syftar till att från tre olika kulturarvsperspektiv undersöka digitaliseringens specificitet och potential som en brygga mellan forskning, institution och besökare. Med utgångspunkt i valda delar av Tekniska museets samling vill det här konkreta projektet Digitala modeller både utforska den digitala teknikens möjligheter och industrialismens berättelse om samhälle, människor och miljö. Så att det inte bara är ett teknikprojekt, utan det har en stark teknikhistorisk förankring också. Men jag skulle säga att en viktig aspekt av det är just det här som jag pratade om digitala metoder. Alltså projektmetoden är en slags digital metod i sig. Tanken är här, och det här är alltid lite bökigt när man pratar om ett projekt som precis har startat. Vi hade vårt första möte på Tekniska museet bara häromdagen, så att det här blir mer liksom skissartat. Men vi tänker oss att det hela ska använda sig av tre olika metodologiska infallsvinklar. Vi tänker oss traditionell digitalisering, massdigitalisering och vad vi kallar för kritisk digitalisering. Jag har snott här ett begrepp från Mats Dahlström som egentligen handlar om digital filologi, men vi har flyttat över in så att det betyder här en annan sak. Digitaliseringssätten korresponderar dels mot skilda teknikhistoriska perioder med specifika frågeställningar, dels med olika digitala metoder för att arbeta med det inskannade materialet. Och vi tänker oss att de här metodmässiga ingångarna ska liksom resultera i en olika uppsättningar av digitala redskap, applikationer och spelprototyper. Och nya, alltså att röra sig från access till analys eller möjligheten till analys som en slags integrerad del av att ge access till materialet. Det är åtminstone en utgångspunkt här. Den här mer traditionella digitaliseringen tänker vi oss att vi ska använda på företagsledaren och industrihistorikern Carl Salins omfattande samling. Den är också helt central för Tekniska museet. Han var en av initiativtagarna till museet som sådant. Massdigitalisering kommer att utföras på mer traditionellt manér av Tekniska museets årsbok Daedalus. Ett antal årgångar den, eller samtliga årgångar. Och kritisk digitalisering genom 3D-skanning av ett 30-tal modeller. Tror vi kanske att det blir fler ur Kristoffer Polhems så kallade mekaniska alfabet från 1700-talets början. Det är liksom utgångspunkten, för det är väldigt konceptuellt orienterat. De här tre materialkategorierna korresponderar på ett generellt plan mot industrialismens tre faser. Dess genombrott, Salin, eftersom han också var industrihistoriker. Massproduktion skulle då vara mer Daedalus-orienterade, samt datorisering, om man nu följer Mats Isakssons terminologi kring hur man kan förstå industrialismen. Där då vi har Polhem-skannad slash också printad i 3D. Vad är det här för material då, som vi tänker oss? Ja, vi har börjat titta på det här, och den mest bökiga delen av projektet är att välja ut material ur Carl Salins omfattande samling. Det här var en svensk företagsledare och industrihistoriker, brukshistorisk forskning, bergshantering, en karl som var VD och initiativtagare till tre museer av teknikhistorisk art. Han måste ha arbetat en hel del, får jag intrycket av. Han har också en imponerande publikationslista om man gör några sökningar i Libris. Det var 150 poster, det var en jäkla massa texter. Ja, här får man börja läsa på lite grann, herr Carl Salin. Vi tänker oss att digitalisering av Salins samling innebär att delar av materialet görs sökbara på mer traditionellt sätt. Indexering, katalogisering, inmatning av metadata. Vi tänker oss en koncentration på topografiskt material, gruvkartor, industriföremål, skisser, hyttor etc. Men poängen är här med det analytiska är att historiskt har aktörer som Carl Salin via en institution också, ska man tillägga, som Tekniska museet, så det finns en slags metaperspektiv här, bidragit till skapandet av vår bild av industrialismen. Framsteg, materiell utveckling, manliga bedrifter. Och en fråga är då hur digital teknik kan hjälpa till att finna nya ingångar till de här befintliga samlingarna.
samt att nyansera och problematisera bilden av industrialismen genom att exempelvis synliggöra grupper eller teman och mönster som tidigare stått i skuggan av de dominerande berättelserna. Vi tänker oss att tekniken här kan komma oss till undsättning. Vad kan Sahlins samling exempelvis berätta om kvinnors liv och arbete under den industriella epoken? Vilken information kan utvinnas om industrialiseringens miljökonsekvenser på olika platser i landet genom filtrerat genom den här samlingen? De här frågorna står då i fokus för det här projekt A, eller modell A i det här projektet. Och vi tänker oss att med metoder, digitala metoder kring så kallad gamification, spelifiering som det ibland kallas på svenska, undersöka möjligheten att spela Carl Sahlins samling med fokus på genus och miljöhistoriskt med fokus på gruvnäringen. Och vi försöker här då, eller idén är åtminstone på konceptuellt stadion, att utforska och slags remixa de här samlingarna på nya sätt. Exempelvis genom Minecraft, nedsänkt i en spelstruktur uppenbaras andra aspekter än de sedvanliga i industrialiseringen. Det här var då som sagt ett manligt projekt och Sahlins beskrivna arbetsprocesser kring hyttor kan med en genus- och spelvetenskap få en helt annan innebörd. Hoppas vi. Vi vet inte. Och vi ska försöka bygga upp den här då i Minecrafts interaktiva 3D-värld. Tänker oss med fokus på Falu koppargruva. Men återigen, det här är än så länge på ett väldigt skissartat stadium. Så vi får återkomma när vi har någonting att visa upp. Modell B då, inom ramen för det här projektet. Ja, det handlar om tidskriften Daedalus. Här tänker vi oss en digitalisering av cirka 15 000 sidor. OCR-koder det här materialet på sedvanligt sätt. Textanalys, uppmärkning. Försöka applicera olika typer av textanalytiska verktyg, topic modeling, distant reading och annat, för att analysera samförkomster i den här. Och metodmässigt är det här grundidén att studera den här årsbokens totala textmängder i jakt på lingvistiska och teknik, miljö och medie- och genushistoriskt signifikanta mönster. Och här tänker vi oss också att vi ska försöka sedan visualisera det här på det sättet som har blivit lite standard inom den här typen av forskning. Ett annat av de här projekten som jag nämnde, som jag håller på med, digitala lägg, tillsammans med min kollega Johan Jarlbrink. Där tittar vi just på Kungliga bibliotekets tidningssamling och gör olika analyser. Exempelvis har Johan, som är på bild här, jobbat med den elektriska telegrafen och se hur den representerades eller beskrevs i Aftonbladet från 1830 till 1860. Och så får man olika typer av nätverk här. Och det visar sig exempelvis att om ni tittar på bilden i mitten, det kan ni nog läsa. Telegrafverket är en ganska stor bild. Mycket av den mediehistoriska forskningen kring nya innovationer har handlat om hur de liksom förändrar och revolutionerar. Krympande av avstånd och rummet och tiden försvinner. Ja, när man börjar läsa Aftonbladet på det här sättet, då framgår att den elektriska telegrafen handlar mer om ren administration. Det är Telegrafverket som är liksom den helt centrala aktören i den typen av rapportering. Så man har liksom en administrativ diskurs som är mycket, mycket mer signifikant än den här revolutionerande idéerna. Det är ett sånt här resultat, åtminstone tentativt av det här materialet. Okej, sedan. Ja, då kommer vi in på Kristoffer Polhems mekaniska alfabet. Det här alfabetet från 1700-talets mitt består av ett 30-tal modeller. De byggdes vid lite olika tidpunkter, så vi måste också ta fram ordentlig kunskap och veta om vad som egentligen var här. Men tanken med de här, det var ett pedagogiskt redskap för att förstå fysiken och mekanikens grundprinciper. Så att vår idé här är att när vi ska digitalisera de här så vill vi också försöka föra in ett didaktiskt element och lyfta in det här i Tekniska museets verksamhet som vi har en stark prägel mot skolungdom och barn. Att man kan liksom försöka använda dem för att förstå de här grundprinciperna ånyo, men då i digital form. Det är liksom en underliggande pedagogisk idé. Den var då anodat som allvar ett pedagogiskt hjälpmedel för att illustrera teknikens elementa i en förindustriell kontext. Och den kan också ånyo, hoppas vi, bli det i en digital kontext. Vi tänker oss att de här modellerna ska 3D-skannas och med hjälp av olika typer av 3D-visualisering, men även printa, bygga detaljerade modeller av de här originalen. Där man kan titta på rörelseomvandlingar och andra typer av aspekter av den här modellen. Men det är otroligt fascinerande material.
Vi tänker oss att man kan skanna dem i HD-format och packa dem i någon slags så kallad STL-format för att frilad, nedladdning. Det finns olika varianter av det här, så man kan också distribuera det här materialet. Så långt om det tänkta projektet Digitala modeller som precis har startat. En vetenskaplig modell är alltså, om vi går tillbaka till början av det här pratet, enligt Nationalencyklopedin, vanligen detsamma som en representation av ett fenomen. Slutcitat. Låt mig därför nu göra en lite längre avslutning med fyra olika modeller och eller tankefigurer som handlar om relationen mellan forskning och kulturarv utifrån ett distinkt digital humaniora perspektiv och också med utgångspunkt i mina egna erfarenheter av att jobba med de här olika typerna av projekt och tänka på dem som modeller av undersökningar av det digitala som sådant. Och det blir liksom mitt eget bidrag, tänker jag mig, som ett inspel till den här konferensen som i allra högsta grad tematiserar den här typen av tankegångar och perspektiv. Den första här, och jag har fyra stycken såna här. Jag ser på klockan, jag bör hinna detta. Det handlar om 3D. Och det handlar om frågor kring kopia och original. Och det här är då ånyo direkt relaterat till det som jag just sa när det gäller Polhems mekaniska alfabet. Det här tycker jag är en jätteintressant frågeställning som jag själv inte har funderat så jättemycket på tidigare, men som har börjat rycka in mer och mer i fokus. Och jag tror att det har att göra med 3D-teknikens gradvisa implementering inom kulturarvssektorn generellt. Och nyo fick jag av ett tips här av en text. Det var en stor konferens i USA där en Richard Urban, jag har inte läst det här i detalj än så länge, har gått igenom olika typer av 3D-initiativ. Collections Cubed into the Third Dimension. Han liksom påtalar den här 3D-teknikens liksom gradvisa insteg inom ABM-sektorn. Och det händer uppenbarligen en hel del på det här området. Tekniken har förbättrats, den har sjunkit i pris. Men den ställer också ganska grundläggande frågor kring verksamheterna som sådan, just när det gäller original och kopia. En annan sån här lite spännande aspekt av det här är, några känner till det här, det så kallade Nefertiti Hack. Två tyska konstnärer, tysk-egyptiska konstnärer som enligt uppgift smög sig in på Neues Museum, på Museuminsel i Berlin, och 3D-skannade Nefertiti-bysten i hemlighet med en kamera så här innanför. Det finns några bilder på nätet som illustrerar det här. Och sen har man då i en akt av att förflytta det här kulturarvet in i sin ursprungliga kontext, det vill säga flytta tillbaka till Egypten, så det finns en kritik här av hur kulturarvet har flyttats runt, givetvis. Så har man då förpackat de här i torrents, lagt ut dem på olika sajter på nätet, jag tror att de finns till och med på Pirate Bay, där man då kan ladda ner dem och sen också printa ut de här Nefertiti-bilderna i 3D. Och det här är väldigt lätt att, ni som inte har testat det här, till Google Drive så kan man bara installera en plugin, så kan man mycket lätt hantera sådana här .stl-filer. Det är liksom närmast en barnlek, inga problem. Det här tyckte jag var jättespännande som en idé, och också rent tekniskt hur vi skulle kunna gå tillväga i det här digitala modellerprojektet och hantera Polhem. Ja, men man kan göra ungefär på det här sättet utan då den här formen av ideologikritik. Döm av min förvåning, och jag pratade om det här i ett annat sammanhang för någon månad sedan. Döm av min förvåning för när två veckor sedan, då visade jag sig att covered scan of museum's Nefertiti bust appears to be a hoax. De här filerna som ligger ute som torrents, som jag då själv har dragit ner här, de är tydligen, det är omöjligt att enligt experter att göra så här bra scans med den här typen av programvara, Kinect. Det är en person här som är expert på det här som visar på att det går liksom inte att göra så här bra filer av de här. Så det är liksom en bluff. Och jag vet inte här om det är en bluff eller inte, men det tycker inte jag spelar någon roll. För en annan sån här rubrik om det här som kom bara för några dagar sedan är då 3D scanner för real, fake or real fake. Och här är vi liksom inne i den här distinktionen och diskussionen kring kopia och original. Och det här tycker jag är otroligt intressant.
från ett kulturarvsperspektiv när man nu börjar använda den här tekniken? Liksom, vad leder det här oss någonstans? Och faktum är att när vi häromdagen hade möte på Tekniska museet med en viss Rolf Lindberg som har... Rolf är animatör och har byggt en hel del animeringar av Polhems modeller. Det här hittade jag på YouTube. Man kan hitta mycket på YouTube för några veckor sedan. Och vi har väl tänkt oss kanske att vi inom det här projektet skulle göra något sånt där, inte så här tjusigt möjligt. Med utgångspunkt i de här 3D-skanningarna. Men vad Rolf då berättade för mig och Anna-Karin här på vårt möte sist var då att, för vi kom att prata om det här och sa att nej, men det här med 3D-skanning, det tror jag inte alls på. Det kommer liksom inte riktigt lyckas med att få återskapa de här. Det är mycket bättre att, som man uttryckte sig, bygga upp allting digitalt istället. Ta hem något enkelt program och så börjar ni bygga lite cylindrar och romber och så kan ni på så vis, så sätter ni på lite layers och så finns det något sånt här trälayer som ni får att det blir träaktigt. Och jag hittade någon sån här programvara, Tinkercad, det här är väl för barn. Men det verkar liksom oerhört, oerhört enkelt. Det vill säga, snarare än att då 3D-skanna de här kulturarvsobjekten så förefaller de nog enklare, åtminstone ibland, att istället då helt enkelt simulera dem och bygga upp helt nya objekt virtuellt som då liksom i vissa avseenden fungerar mycket bättre för det man ska visa, åtminstone är det i vårt fall. Men jag tycker att den här figuren är otroligt intressant i relation då till den här 3D-tekniken. Är att, vad är det den här leder oss? Den museala samlingen liksom riskerar att bli en förlaga till en slags kopia. Där kopplingen och relationen till ett slags autentiska objektet som ju liksom är själva fundamentet för hela ABM-sektorn skulle man säga blir väldigt tunn. Det finns liksom knappt ens någon länk kvar. Och jag skulle säga att från ett digitalt humaniora perspektiv så är det en jätteintressant frågeställning som handlar om vilken slags grund som ABM-sektorn framgent kommer att vila på. Är det liksom original eller en slags digitala kopior? Så det är, igen här, vad är det vi rör oss fram emot också? Jag tror att de här frågorna bör man också fundera på. Kanske som en liten reservation för när vi pratar oss varma för digital kultur att det kan också leda till vissa typer av konsekvenser som vi inte riktigt har tänkt igenom. Ja, det var min första modell tankefigur. Den andra har att göra med ungefär samma sak men från ett lite annat perspektiv. Och det var kallat det här kanske lite slarvigt för relationen mellan digitaliserad kopia och extraherad data. Och en hel del digitala kulturarvsprojekt som vi alla känner till handlar om, skulle jag vilja hävda, att återskapa ganska liksom snygga digitala filer. Man vill liksom få dem att bli replikas. De ska liksom inte bli sämre och fulare än originalet. De ska gärna liksom bli bättre. Kungliga biblioteket arbetade i många år med att digitalisera Djävulsbibeln. Och det ryktas där om att man tog liksom två bilder om dagen för att man ville få dem att liksom bli så exakt, en så exakt reproduktion. Det skulle liksom bli snyggt. Den typen av tankegång är ute efter här. Lite grann av Kungliga bibliotekets tidningsdigitalisering har haft den här figuren, skulle jag vilja hävda. Och det här är ett jättefint projekt, missförstå mig inte alls. Det är ett supersnygg digitalisering, tekniken funkar jätteväl och så vidare. Men från ett DH-forskningsperspektiv så har man kanske liksom lagt lite för mycket fokus på tidningssidan som bild och för lite för att kalibrera OCR-tekniken så att man ska kunna arbeta med textmaterial på andra sätt. Det som ni ser här är lite varianter på stavning av New York som OCR-ningen ger. Och man skulle kunna fyllt på här med 200 till. Faktum är att min kollega Johan Jarlbrink som har jobbat med det här med den elektriska telegrafen, det finns 3000 olika stavningar i Aftonbladet, OCR, den OCR-ade Aftonbladet mellan 1830 och 1860 av elektrisk telegraf. Ni ser några här i bakgrunden. Telegiatikab, telegraf, alltså det är huller om bladder. Och det här blir ju ett jätteproblem när man ska börja försöka arbeta med den här texten från ett distansläsningsperspektiv. Och jag ska inte bara klaga på KB här, det är faktum att i det här vårt eget projekt med Tekniska museet, Anna-Karin och jag har fått in en offert när man ska då digitalisera Daedalus. Och det är med en gång uppstår de här problemen igen. Nu kan ni inte riktigt läsa här, men det ser snyggt ut originalsidan och till vänster, men OCR-ningen är liksom, det är i princip fel på varje rad. Det är knappt liksom ett ord som är rättstavat.
Och det här är, tror jag, är också någonting som man bör fundera mer på inom sektorn framöver. Om man då önskar gå från access till analys, som jag skulle önska och som jag tror att många från forskningsperspektiv vill, ja, då bör man lägga inte bara vikt vid någon slags stiliga digitala kopior, utan också att de är liksom digitalt funktionella att arbeta med. Eller åtminstone vikta de här olika perspektiven mot varandra. Och vi hade en jättebra workshop på KB om just tidningarna för någon månad sedan, och där vi pratade en hel del om den här frågan. Och det är liksom en balansgång här, och det är naturligtvis också en fråga om resurser. Så det är ett inspel till en modell 2, digitaliserad kopia och extraherad data. En tredje sån här variant av hur man ska röra sig som institution i relation till forskare från access till analys eller börja kombinera de här, handlar om de enskilda samlingarna kopplade till olika former av länkad data. Jag skulle vilja hävda att från ett digitalt humaniora perspektiv så är det önskvärd och hög tid att ABM-institutionerna på allvar börjat samarbeta med och kring sina digitala samlingar. Det här sker givetvis, det ska jag verkligen tillstå, och länka data vi alla bekanta med. Men min poäng är att den här typen av sammankoppling och tänka projekten och resurser i en helhet också kan göras i en mer analytisk bemärkelse. Och sammanlänkat kulturarv skulle helt enkelt ge en större möjlighet till just analys. KB:s SOU är ett bra exempel igen. Som ligger där de ligger, men sen parallellt har vi också riksdagens öppna data där vi har propositioner och betänkanden som är liksom delvis är precis samma sak som de här SOU:erna, eller de är ju extraherade ur de här. De är relaterade till varandra, men det finns fortsatt inget riktigt tänk kring hur man skulle liksom kunna dra samman de här resurserna. Och det här är förstås en ekonomisk fråga, men själva tänket tycker jag att man borde kunna försöka implementera tydligare och få till stånd lösningar där man helt enkelt rör sig från ett institutionellt tänkande när det gäller kultur till ett funktionellt tänkande och hur vi kan åstadkomma liksom större kraftsamling. Det är enligt min mening en angelägen uppgift att datalogiskt försöka relatera eller dra samman de här SOU-propositionerna som ett sätt att försöka också öka deras forskningspotential. Och det här var också någonting som för övrigt dök upp på det här SOU-hacket på KB. Så att de här idéerna finns, men de bör också lyftas till en mer strategisk nivå, skulle jag vilja hävda. I det här projektet kring filmarkivet.se som jag och Kristoffer Natsén, som är publiken någonstans, driver, där försöker vi nu, och det här är nu sista året av projektet, men vi försöker börja tänka mer på det här sättet. Vi har här bland annat digitaliserat, och det här har en lång historia, 8000 så kallade biografblad. Det här är en fullständigt unik källa till svensk filmhistoria. En doktorand som skulle ta sig an det här skulle helt enkelt kunna skriva om den tidiga svenska filmhistorien. Vi har, i de här programmen så är det då alla filmer som visades på svenska biografer fram till ungefär 1920 listade. Mycket av det, mycket lite material är svenskt. Det här är då internationella produktioner. Och här har vi haft en pensionerad filmvetare som har hjälpt oss och skrivit in alla dessa filmtitlar i ett Excel-dokument. 40 000 filmtitlar har han förtecknat. Och det säger också någonting om liksom, uppförsbacken till att man, när man kan liksom börja jobba med det här materialet digitalt. Men det är en annan historia. Ja, vi har fått pengar från RJ, tackar. Och det här, nu tänker vi att vi ska liksom koppla samman de här titlarna med de censurkort som ligger på Riksarkivet. Det här är då Biografbyråns samlade papper. Och vi har beställt de här korten, 26 000 kort. Och ambitionen är här helt enkelt att börja försöka relatera de här olika databaserna till varandra och på så vis åstadkomma mer analytisk kraft. Och det här gör ju vi inom ramen för ett forskningsprojekt som RI finansierar. Och det är fine, men vad jag vill ut efter här, det är också att lyfta de här frågorna lite grann, att man också börjar försöka implementera lite grann av det här tänkandet. För de här resurserna ligger ju där ute på lite olika ställen, och det handlar om att ta ett samlat grepp. En sista modell. Från statiska dokument till aktiv kulturarvsdata. Digitalt kulturarv, som ni vet, är fundamentalt annorlunda än traditionellt kulturarv, framförallt eftersom de här filerna som det resulterar i alltid innehåller mer och annan information än vad som är första anblick förefaller. Det här är vi alla bekanta med. Men man kan också hävda att
Digitaliseringen då, de här objekten eller medieobjekt som jag föredrar att kalla dem, förändrar hur de bör konceptualiseras, analyseras och förstås. Exempelvis med utgångspunkt i de spår av information och betydande mängder data som alla de här kulturarvsfilerna / dokumenten ständigt och oupphörligen lämnar efter sig i olika nätverk. Det här tycker jag också det är för lite fokus på generellt inom sektorn. Vi har ett annat projekt som jag driver som heter Strömmande kulturarv, filförföljelse i digital musikdistribution, som jag nämnde tidigare, där vi just försöker titta på det här. Ambitionen är att observera, i det här fallet handlar det om musik eller ljud, musikfilers färd genom det digitala ekosystem som utgör den strömmande mediekulturens svarta låda. Det vill säga alltså, från studiet av statiska musikartefakter till ett slags ökat vetenskapligt fokus på dynamiskt aktiva filer på lite olika sätt. De innehåller information om bredbandsinfrastruktur, fildistribution, aggregation, praktiker, klickfrekvens, spellistor, delning, upprepning etc. I det här projektet så försöker vi programmera olika slags bottar, alltså automatiska program som då gör saker i de här i Spotify-system. Inte illegalt, men kanske inte helt legalt heller. Men det är ett forskningsprojekt. Det viktiga är att det är liksom ett projekt som inte handlar om musiklyssnande som sådan, utan snarare om hur de här strömningstjänsterna reglerar lyssnande. Och det här är liksom frågor som man ganska enkelt kan föra över in i en kulturarvskontext. Det är också hur systemen som vi nu bygger styr, reglerar forskningen på lite olika sätt, men också de möjligheter som uppstår. För samma typer av aktiva filer, om vi nu kallar dem så, för de är faktiskt aktiva, även om det liksom också är en slags metafor, finns ju för närvarande överallt, även inom ABM-sektorn. Från ett DO-perspektiv så vore det liksom önskvärt och ges möjlighet att också studera dem. Alltså exempelvis hur digitalt kulturarv används är en sån ganska enkel fråga. Nu har jag pratat väldigt länge. Tack. Tack, Pelle. Men vi har tid för frågor. Och visst har vi frågor på det här? Inga frågor? Ja, bra. Tack. Du pratar om besökare. Högre. Jag kommer att upprepa. Ja. Du pratar om forskare och besökare. Vad menar du med besökare? Frågan var, du pratar om forskare och besökare. Vad menar du med besökare? Jättebra fråga. Jag tänker att, eller låt mig svara med en anekdot. När jag under många år var chef på Statens ljud- och bildarkiv för deras forskning- och informationsavdelning, så hade vi en ständig diskussion kring vilka som fick access till materialet. För på gamla SLB så var det bara forskare som hade access. Där flyttade vi så småningom över fokus att det handlade om vem som helst som skulle beforska samlingarna fick komma. Så att skillnaden mellan forskare och användare liksom upphörde i någon mån. Och jag tänker att i en digital kontext så vill man ju här uppmuntra i princip alla. Jag är ju helt för fri och öppen access till material. Det kan ju finnas dock restriktioner ibland där man behöver ha en slags forskningslegitimitet. Kungliga biblioteket arbetar för närvarande på en forskaraccess på distans och där en förutsättning är att du har en inlogg till ett universitet. Så där får du en distinktion. Men annars menar jag nog att det här skulle liksom möjliggöras för i princip alla. Den stora frågan med projektet på Tekniska museet är hur man då ska kunna implementera den här typen av projekt i den fysiska miljön. Ska vi sätta upp några skärmar där man kan arbeta med Polhelms mekaniska alfabet? Kan man få till stånd så att de här stationerna är robusta och klarar av 500 skolbarn om dagen? Svar nej, det tror jag inte. Det där är en ganska bökig fråga, var man liksom ska lägga själva de här möjligheterna till att använda samlingar. Och det här är vi nog inte riktigt framme. Ja, varsågod. Du pratade här om att en doktorand skulle kunna göra någonting med de här biografbladerna. Vad är det som är så stort problem med att lägga ut dem på nätet och låta hela svenska folket försöka göra något med dem? De ligger där. Vänta, vi filmar.
frågan gällde det här materialet. Pelle pratade om att en doktorand kunde ta sig an det här uppmärkta filmmaterialet och forska. Vad hindrar att det bara läggs ut och är öppet för alla? Det är ingenting. Det är öppet för alla. Go ahead. Men för att du ska kunna skriva om svensk filmhistoria så är det nog bra om du går en forskarutbildning i filmvetenskap för att liksom ha lite koll på det. Det är med det. Men jag missförstår mig inte. Jag är liksom inte ute efter alls att det här ska bara ägnas åt forskare. Men utifrån ett digitalt humaniora perspektiv som ju trots allt för stora delar av ABM-sektorn, möjligen med M-et som ett visst undantag, har en viss inriktning på humsamforskning. Inte bara, men en viss sådan. Så det är därför som jag vill liksom flagga upp de här frågorna. Ja. Alltså Skogshögskolan, de har ett fotoarkiv. De bilderna där är 800 gånger 1200 pixlar. Alltså det är 1800-tals bilder och så vidare. Alltså där skulle, om svenska folket fick se de här i en riktig upplösning, låt oss säga 6000 gånger 3000 pixlar, så skulle man kunna gå in. Och nu ser man alltså inte om en urskog är en urskog, om det finns stubbar i den eller inte. För zoomar du in så ser du, är det en sten eller en stubbe med 8 pixlar eller någonting sånt. Alltså det är just den här kvaliteten som behövs ut till alla människor. Vi kan inte ha en massa thumbnails och bara titta på. Och sen kan väl staten lägga upp då ett konto på några miljoner och betala dem som eventuellt gör anspråk på det här. Det är min idé. Idén som presenteras är högre kvalitet till alla. Ja. Är det någon som är emot? jag hade en fråga här från det, du sa från det institutionella till det funktionella. För vi pratade en del igår om ledarskap, om samordning och möjligheten att samarbeta och sådär. Vad är det som hindrar? Vad är de största utmaningarna? Ja, det är ju institutionerna. Ja. Punkt. Faktiskt. Så, om man ska vara lite krass. Imorgon sitter jag med på mägdagarna i den så kallade public service-kommissionen som presenterar, och där är precis det här är den grundläggande idén, att även public service bör gå från institution till funktion. Och det här tror jag liksom är någonting att börja fundera på även inom sektorn här. Vi jobbar liksom alla mot ett gemensamt nät. Är det då rimligt att upprätthålla den här floran av institutioner? Ja, det är det väl på något sätt. Men man bör också, tror jag, från ett institutionellt perspektiv fundera på hur man kan liksom parera den eventuella backlash som kan komma. Och som har kommit när det gäller just public service av dessa skäl. Men om jag får säga en nivå till, men vad är rädslorna eller vad är motståndet? Hur ser du att det är? Ja, men alltså det vet ju alla som jobbar på i de här institutionerna, att man är sig själv närmast nog, man har sina budgetar, man rår inte över andras resurser och så vidare och så vidare. Det är ju den typen av tänk som finns. Och missförstå mig inte, det är klart att det finns ett antal samarbeten här, men ju längre vi rör oss in i den här där det digitala blir default för våra verksamheter, och nu pratar jag liksom från ett kulturarvsperspektiv, desto viktigare blir det att börja verkligen arbeta och dra ihop de här lösningarna. Det där, jag tycker egentligen inte att det är jag som forskare som ska liksom behöva lyfta att ja, men de här SOU:erna, borde inte de kopplas till riksdagens öppna data? Vad fan, det är ju samma sektor. Liksom. Herregud, det här borde väl någon kunnat inse i den minut som man langade upp materialet. Det är den tankegången som jag är ute efter här. Mm. Frågan. Kommentar. Absolut. Ja, kommentaren är att efterfrågan, att vi jobbar väldigt efterfrågansstyrt och med de begränsade resurserna vi har så kan det vara svårt då att göra det som... Och jag är med hela vägen, men alltså det handlar också om liksom att vara lite proaktiv i vissa sammanhang, inte minst som ett sätt att jaga pengar. Så. Det är jag helt övertygad om, att man skulle vara liksom lite mer alert och på här, så skulle man kunna spela in vissa saker och få lite... Och man skulle också ganska snabbt kunna skapa ett forskningsintresse. Och det här ligger lite grann liksom i min idén med det här som jag pratat om idag, från access till analys. Att och från ett institutionellt perspektiv börja liksom tänka lite mer i termer av att infrastruktur, det digitala innebär att infrastrukturen har radikalt förändrats. Det handlar inte längre om att de institutionerna har ett papper som man har bevarat i 100 år och så ger man det till en forskare. Det är liksom det har förändrats. Och den där förändringen tror jag man måste börja fundera mer på.
utifrån ett institutionellt tänkande. Hur liksom accessbegreppet nu är parallellt löper en massa andra möjligheter som den här digitala tekniken medför. Det är egentligen det som jag försöker flagga in här i. Kommentar. Bra. Ja, just det. Efterfrågan är fortsatt väldigt viktigt. Jag tror vi stannar där. Tack så jättemycket, Pelle. Tackar.